Hej, jag heter Ellen Benediktsson. Det här är min loge på Malmö Arena inför... Jag höll på att säga Eurovision. Inte det. Okej, vi tar igen. Hej, jag heter Ellen Benediktsson. Det här är min loge på Malmö Arena inför Melodifestivalen 2014. Där jag ska framföra låten Songbird. Ja. Okej, så det är ingen soundcheck? Ingen soundcheck, men vi går in direkt. Okej, kan du komma någon? Väldigt. Jag får inte sjunga. Vems låter det? Hans. Varför har du fått den? Varför har du satt den? Jag har hört henne sjunga så jävla många gånger. Nej, men det är en sån där upptempo-låt. Liksom. Du sätter den så rätt. När man hade så många gånger som jag hört den. Jag har nog inte sjungit lika många gånger långt än. Så hon har nog inte hört mig. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Att jag inte har sjungit mig lika många gånger. Det kanske betyder att jag är väldigt säker. Eller så kanske det är dumt. Jag vet inte. Det här är ju en fantastisk resa för mig och jag tycker det är jättekul. Alla som vill följa den och stötta mig i detta. Så hoppas att ni hade roligt. Vi kommer på. Jag bara kickar till det här och så frågar jag.